Då får vi gå nu. Ja. Så går vi. Hej då. Hej då. Recept och ingredienser har ni som vanligt på bänkarna. Och ni har 1,5 timme på er. Ska inte jag berätta vad de ska göra? Gör det först då. Ja, jag gör det först. Ja. Det juryn vill att ni ska göra i det tekniska baket är